Hur läkt tillsammans, vi heter Sampe och välkomna ska ni vara till en ny liten Counter-Strike Global Offensive-video. Idag kör vi ett litet competitive game på Mirage och jag har även, vem har jag med mig? Burren, det är jag. Burren eller Samuel, han heter också Samuel, så jävla legendarisk. Och just nu har jag jävligt mycket likes faktiskt, och där släppte det. Så vi kör på banan Mirage och jag precis rankade upp till DMG, vilket är riktigt nice. Ja, det är fan B. Bra. Kom UG, vi två kommer UG nu. Nice. Men ni sten va? Bench. Ja, minus 70 fan blir. I alla fall så, om ni vill se mer Counter-Strike här på min YouTube-kanal, glöm absolut inte att lämna like, klicka på gilla. Se lite snabbt för ni verkar gilla mina CSGO-videor, så det är riktigt kul. Så därför hade jag tänkt att streama lite. Jag ska bara sänka ljudet. Jag hade tänkt att streama lite CSGO på imorgon då, eller idag när den här videon kommer upp. Så klockan, vad tar vi, kanske klockan 7 någonting, 19:00. Hade tänkt att streama lite CSGO. Eller Twitch-länken finns i beskrivningen. Så det är bra. Och vi har en svensk i laget. Ja, det är fan svenska, så det är nice. Så det var alla. Okej, nice. Jag tror det var vi som tog. Nej, vad kul det var! Jävlar. Så vi började som counter-terroristerna. Så det är nice. Bomb droppar, det är till. The spray is real. 9-9. Så för er som undrar vart alla mina skins är, så har jag sålt allt, jag har lagt ut allt på market, så nu har jag typ sett 260 euros på Steam. Men nu ska jag lägga in lite till och sen ska jag faktiskt köpa en eller trada till mig, eller jag ska köpa en M9 Bionet Slaughter filtested. Jag tror jag bara typ ska ha det som skin, så det är därför jag inte har någon skin. Så det är nice. Och jag och Burre då, vi är riktigt insane på Mirage, eller hur? Det är våran map. Nej, jag tror ja, bomben är droppad, så jag kan inte kunna dra den. Nej, bomben är inte droppad någonstans då. Jo, det var den. Jaha, det var den fan. Oj, så du är MG Elite. Både vi var i DMG förut, och sen D-rankade båda samtidigt. Och sen försökte vi ranka upp samtidigt, men ingen lyckades. Och jag kom upp först nu. Ja, same. Jävla tur har du. Jag vann två games i rad bara, för jag blev bannad på det här med Dennis. Oj, nej, och mig. Nu kommer min morse in. Ja, jag har klippt bort lite, typ 2 sekunder där kanske. Så var det nu. Så jag lätt alltså. Nej, jag ska... Ja. Alltså jag tycker... Han är T-spawn. M4 är fan skön alltså. Det får jag känna. Han kan komma där. Stairs. Han dör. Tvär lite HP. Nu tar vi han. Han hade bara en Douglas. Vi tar upp den. Jag laggar inte lika mycket då när jag spelar in. Det är fan skönt alltså. Många deaths. Good. En. Så jag har lirat ett game efter det, för det här. Jag trollar, vi både jag och Burre, vi trollar fan sönder. Det var andra svenskar som blev ganska lack på oss. Och jag gick så jävla pissiga stats, men ändå rankade jag. Och jag blev ganska glad när jag rankade. Och jag hade tänkt att spela in en CS-video till idag. Så det tog sig när jag spelade in det. Så det var därför jag tänkte bara, nej, nu räcker vi fan. Och det är ljus ute nu, så jag vill inte räcka när det är mörkt uppe med sig. Så jag kommer lyssna på skolan. Ingen i slop, i alla fall. Såg du inget hus eller? Var är du någonstans? Jag håller bil. Sitter vän. En uppe i mitt då. Ja, där sitter en AV inne i... B-hus eller? Ja, precis. Jag vet för fan spara skotten nu. Fortfarande B-hus. Jag har någon short. Jag är ledsen om ni fan hör min morse dammsugan. Alleluja!
Jävligt low är jag. Mitten! Och han är också. Nej, vad dålig. Ja, han är 44 minus. Nej, 50, 60 har han i hus. NB, du kommer kanske short, jag vet fan. NB. Han kommer connecta med bomb. Kommer han komma här? Han dör, han bomb med droppar. Här kommer det komma en kille, tror jag. Sista är UG kanske. Nej, han var B. Han kommer korten eller från CT. Alltså? Yes. Han har min mors dammsugare. Ja. Låter det mycket eller? Nej, inte jätte. Ja, jag är ledsen, det blir kynlig snart. Bra. Nice. Kan du droppa någonting eller? Ja, det kan. Kommentera gärna vilken map ni vill att jag ska spela på. Vart är du? Där. Jag är här. Så Mirage är andra gången jag spelar in på. Jag tycker den är riktigt bra för den här typ spelar vi alltid. Den här är Inferno. Men Nuke är... Alltså jag skulle kunna räcka på Nuke. Och sen är Nuke på och där förlorar vi. Och där förlorar jag typ... Alltså jag förlorar alltid det. Det är inte ens kul. Man losar verkligen varje gång. Jag har mer förluster än vinster på den verkligen. Är det Echo eller? Connector, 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 hjälp mig! Hjälp! En i mid, sista mid. Du har han. Han har dom. Fuck vad mitt spray, vad dålig det. Connector. Ja, väl jag fick MVP, det är gött. Alltså jag har, det är typ som Fire Serpent. Du kan ha Battle Scar, det ser ut som typ Midmower. Se, ja, jag hatar Ayagar. Den är jävligt ful tycker jag. Nej, den är inte ful. Alltså den skulle passa som ett rosa item, inte ett eller typ alltså inte ett rött. Nej, nej, nej. Verkligen inte. Och jag ber lite om ursäkt för mig att jag inte låter mycket, men jag gillar att klicka på dem så det är det B? Nej, mid. En UG. Åh, men shit. Ska jag komma A eller? En i A-ljus med bomb, tror jag. Nej. Var ny house. Ny house. Ah, åh, vad dålig han är. Ja, jag kommer. Ey, fuck. Ja, det är det, ja, det är det. Ey! Clutch or kick. Ja. Bara smyg. Du tar rätt. Två har jävligt lågt hopp, tror jag. Kanske ska savea. Throwing a grenade. Fuck det här, fuck my life, jag dör. Ja, ja, en runda är bra för. Ja, det kommer dö. Nej. Jag vill ha Akon kvar så det är... Mm. Jag drar fan av nu, tror jag. Gör det. Ah, ja. Sossan är i makten, får jag äntligen nya. Ja, jag går mitt då. Ja, jag... Han kommer ta AWP mid. 100%. Kommer han dö eller? Svensk front. Men fan, han tar av mid. Ja, nu är det 30 FPS. Det är inte dåligt. Så nu. Är du... Ja, se till om du har ett FCP eller vad? Mm. Jag ser ingen mid, kan vara UG kanske. Flash på B. En är mid. Bra där. Bra. Är det mid eller? Bra där. Bra. Bra jobbat grabbar. Ja, tack så mycket. Så där enkelt. Nej, så där ser man inte. Det var svårt. Det var svårt. Ja, det är klart. Vi går, jag går samma stats som en annan kille. Mycket, lika mycket MVPs, assister och defs och kills. Och poäng. 3 MVPs är bra. Ja, jag lirar inte riktigt bra just. De har typ kommit B en gång, då på pistolrundan och fick jag en.
Det är typ de gångerna jag har fått en kill. Mid eller? Ja, en var mid. Fan, han pikar bara sköt mig. Fan, tur man kan ha. Han är där. Oh, ja, det blir. Jag flyttar micken så bara hörde jag ingenting. Oj, ja. Ja, de är bättre. Kanske någon mid, jag vet fan. Men varför håller inte han Air Max med här? Han brukar ju alltid hålla med dig. Eller? No. Jävlar, jag såg han inte. Han fucking... Ah, killen är bra på att hålla sig. Han är... Mm. Tror jag rankar upp detta gamet kanske. Två i rad, jag vet fan. Ja, oh, den sprayen är ju... Den är äkta. Den är ju real. Nej, de får en runda. Det är synd om... Ojo. Tror du kan droppa en M4? Ja, självklart. Tack. Där. Danke. I'm gonna go be with some poop. Jag hade fan kunnat tagit det. Vänta. Oj, nu köpte inte jag en M4 som helst. Jag hade kunnat fått dem, jag var inte koncentrerad alls. Why do you go be? Ja, ah, inte du, varför hontan, jag sa det. Hontar han MVP? Eller vet du det, AVP? Nej, scouta. Jag lämnar. De är mid folk. Akta connector nu, akta connector. Oj, gör du. Nej, jag dog. Fan, vad tur. Gjorde B eller? Nej, jag dog mid med higrannet. Wow, vänta, va? Han är i T-spawn, men en kille står härlat. Oh, han hoppar och sköter. Nej, men alltså... En kille är pärlat med AV. Han var connected i stairs, säger han. Där är jag. Jävlar, vad tur. Nej, jag får fan börja lira lite nu. Jag har inte så mycket FPS-flagg, så... One v one. Varför siktar han där? Håller du? Vad tror du han kommer? Han kommer där, ja. Jag tror inte du. Jo, han kommer där. Nice, man. Bra där. Bra. Han hoppar, han kan inte hoppa över det. Mm. Ja, jag behöver fan dropp alltså. Eller? Fråga han, fan nu vet. Gul, kan du droppa? Yellow, kan du drop? M4 over Famas. Han är snål som fan. Ja. Jag droppar, eller jag köper Famas. Fuck it. Lag. Så är det bra. Du är orange, du brukar vara blå. Ja, jag vet. Nice. Är det Echo eller? Ni får alltid alla Echo kills. Han har AVP. Han köpte. Mm. Han går tillbaka då. Spåga här nästan. Dör sin kompis. Han försöker save. He's gonna save me. Get him. Men oh my god. Okej, nu ska vi se hur mycket du har drog på honom. Fick jag MVP? Ska vi dra nice. B eller? Vi leder. Ja, jag drar B. Jag ska fan dra en Douglas också. Douglas. Douglatus. No smoke, B-house. Decoy. Vadå no smoke, B-house? Nej, men det han har AWP, tror jag. Ja. Just det, fin. HP, rush. I do not understand that. Han dör. Man. The ground. Så, fan. One BLs. BLs. BLs VP. Han dog.
Han sista UG, B-hus UG typ. Sista vänder mot B. Han får fortfarande kvar. Han är B-hus. Har han, snälla, för en gångs skull. Nej, så laggar jag just då. Jo, men du har bra stat. Jag har inte fått någon kill, typ 3 runder nu kanske. 4. Jag testar av en i mid då. Säg till honom att han inte går mid då. Jag drar av i mid då. Ja, men... ja. Du har ingen ändå för alltså. Nu går bara en med, men skitsamma. A-hus. En är uppe på lådorna. Löst, han är uppe på lådorna. Ska du kunna droppa eller? Yes, jag tar mitten igenom. Tack. Fan, AWP:n kom upp där. Nice. Ah, ja. Jag drar mitt igen. Ja. Gör så. Han kanske kommer dra dit nu, jag vet inte. Nej, han gick på. Green man boogie. Wow. En i slope, en är hus. Vem är det som håller av? Han är död, är död. What? Hur fan satt han dig? Han häkar dig, eller han häxar dig. Från... Nej. Fan lyckas. En i middle. Kom ut dem, ta dem. Bra där. Dör han. Jag har inga kulor kvar. Han har scouten, den är bättre för. På såhär, ny sociala stan. Ja. En är, vet du? Ja, sak. Han kan ju hoppa runt och skjuta, det är det. Jag tror han kommer på. Han säger aim alltså, bro. Ah. Varför sköt han inte? Han bara, nej, jag skippar att skjuta, ja. Är det Mexican New Drop? Han är svärna. Han är kan du droppa? Här. Alltså, han är så snål, va? Vem? Ja, thanks. Han är Airmax, han har 10 000 men ändå står han typ av och inte droppar. Fattig. Ja. Oj, B-hus. Var är de? Bra, nu kommer en ismoke. Ingen A-hus. Ingen i A-hus. Ingen mid eller? Ingen B. Ingen aning. Oh, det var en B-hus. Var dör de B eller? Ja. Oh. En är nere. En är nere. What? Han är så jävla sjuk. Jag såg han inte. Vad gör Air Max? En AFK. Nej, han har 10k om han inte köpt något. Jag tror han var AFK och inte kunde köpa, eller glömde köpa. Jag blev lite om ursäkt att jag inte spelar, alltså jag brukar ju gå lite på ett stat, så kan du till och med påpeka. Man vet ju, asså. Eller brukar jag det? Vadå? Brukar gå bättre stats än där. Ja. Jag vet inte riktigt vad det är. Det är väl lite när man spelar in, det är lite så här lags och sen, jag ska inte skylla på det. Men det är, man känner väl ändå lite press om man spelar bättre. Och då blir det liksom allt sämre. Jag ligger väl ändå
Illa typ så. Kan ni droppa eller? Hermes, kan ni droppa? Ja. Sista runden. Ja. Bakom dig. Bakom dig. Så äcklig han. Han är snål. Han har inga pengar. Snål på sina pengar. Du går ju fan bra stats. Ja. Det la bra. En... Ingen i Åslupp i alla fall. Kan komma UG. Var det en BS i alla fall? One underground. Han är lågt upp i UG. Han kommer upp mot B-hus nu tror jag. Du har den. Ja, jag hör steps i B-hus. Han slår upp också. Han är där. Oh my god, asså. Alltså. Ja. Vi litar på de här 2v2. Hoppas det. Han är bra med AWP så. Aj, aj. Nu kan vi... De måste gå in samtidigt liksom. Nice. Ofta är det träffar då. Good job man. Bra jobbat. Bra Alva. Ja tack, tack. Tackar, tackar. Tackar, tackar. Good Alf, good Alf. Good Alf. Det är de där babbarna som fixar det. Nu vinner vi pistolrundan. Ja det gör vi. Let's go for B. Jag tror alla svenskar gör det. Nej men jag drar ingen kännål. Man är så van. B eller A? B. Vi drar B grabbar om vi vinner allt det tror jag. B kommer ni att sprida. Kommer vi alla dö? Ni är sprayade av en pistol eller? Skilja själva. Nej men kör. Mannen, jag går alltid B. Vi vinner alltid. Jag vet men. Ibland dör man sällan enkelt. När de one-shotar den här. Det är bara röra på ju. Ja, till exempel där. Two-shot. Ser du? Ja, det där eko. Nice. Planta. Kommer kitchen va? B-hus nere vid B-korgen. Bra. Ja, ser. En är short. En är hus. En är short, en är hus. Fan vad tur alltså. Ja, det är fan nice med Douglas. Ja, det är mitt fel, vi skulle inte gått B. Fast man vet aldrig, de kanske hade tagit oss på A också. Det var lite synd. Det gick ju. Vad sa han? Ja, det... Vad sa de? Jag hörde inte, jag musat dem. Ja, nej, ja, de sa inte någonting. Satt bara tyst. Jag tar på mig det. Vart går vi? Det är sant, man brukar alltid vinna eftersom man är 5v2 liksom. Men han fick 2 lucky headshot. Ja, vi går alltid B och vi typ, sist jag förlorade var jättelänge sen B. Snoka så kanske var chanser upp på plant eller vad. Min ping höjs. Men... Åh, den bomben 20. Jag tog lite HP på honom. Connector och jungle. Bara han plantar bomben, perfekt. Nej, nej, nej. Ni kan fan ta det då. En del. Det är synd, det är bra eko. Minus 67. Det var en bra eko. Bra eko, grabbar. Vi köper nu. Deffar han inte? När jag plockade upp honom så då fick jag 30 han FPS. Han deffar inte. Men det är för att han spolar kick kanske. Det är så jävla onödigt. Man känner sig. Två skulder på det. Jag fick 30 FPS där mitt när jag plockade fram sen. För er som inte vet vad som händer då, det är att jag börjar lagga. Det är ganska... Om ni har kommit under 30 FPS någon gång när ni har lirat, då vet ni hur vad det är. Jag är bara, vad ska vi dra? Vad säger de? Jag hör inte. Ska vi smokar av. Ja, vi andra drar.
Jag smokar jungle, vad smokar du? Sorry. Akta, han kanske rushar. Jag håller åt dig. One rushing. Han går tillbaka. Jag orkar inte dö så fucking... Han kommer upp i hus nu. Han var typ vänster eller någonting. Han dog. Nej, han... Nej, det där händer inte. Han spray alltså. Ja, connector. Short connector. Du har bomben. Jag kommer connecta. Ja, stairs. Nice. Bra. Du tar han. Nej, så plockar han. Såg ut som du var headshot dig. Mm, jag vet. Ja, så nu är det fan. Så fick också. Kolla. Du kommer ju upp i stadsen nu. Åh jävlar. Detta var bra. Jag har plantat. Jag bara plantat en gång. Jag har aldrig diffusat. Plant-nisse. Ja, eller hur? Vi testar en AD. Varför jag rushar hela tiden? Jag fejkar mig. De äckar va? Ja. Hjälp mig, jag måste planta. Täck mig nu. Nej, att han får mig. Den är så stark när man väl träffar huvudet alltså. Bra där. Ja, bra. Bra jobbat, grabbar. Bra VPN! Airmax levererar. Det känns ganska konstigt att jag... Ja, nu ligger fan två. Nice. Köp på stadion. 13.9. Jag har fan 5 MVP som man borde ju ranka. Åh, det borde kanske, göra. Nej, kanske inte. Bara vunnit 2 med denna då. Ja. Fan, du verkligen till 3? Ja, men du vet den jag blev banad på. Den räknades inte typ. Va? Alltså ändå gjorde den. Om jag går in på dina matcher så då var den där. Men inte när jag hade liksom fortfarande 26 instär. Så räknades den inte liksom. Wow, för nära. Too close. Det är hur stelat jag har tagit. Jag vill inte dö bara. Ja, det är vackert. Det är vackert. En kvia. Ska vi börja trolla nu eller? Ja, eller hur? Det är nu bättre då. Jag förtjänar en till MVP alltså. Ja då. Nu kanske det blir en teamflash. Yeah. Den här smoken smokar connector och jungle, precis som du vet. Kolla nu. Ska vi se vart smoken kommer. Där kommer smoken. Ska han planta eller? Åh jävlar, jag har ju bomb för fan. Ja, det är lungan. Om man har 30 FPS så bara går över till 60, det är så jävla skön känsla. Det var ett skönt game, det var jävligt skönt game faktiskt. Ja, det var det. Snabbt. Förra var ju fan bara tråkigt. Ja, fast där vann vi ändå med ganska mycket. Eller? Ja, T-sidan typ. 8-0 i början eller någonting. Det var en CS. Vi går väl A igen. Har vi gått B någon? Nej, det har vi inte. Florat MB liksom. Mm. Just det, de vann i pistolen då. Bra. Middle. Dö. Han eko, han kör smurfack. Nej, det är han nog inte. Akta slope nu va? Vart är han? Hej! Aj, fuck! Han tog mig med Douglas. GGVP.
Good game, well played guys. Good job. Ja, det var allt för idag. Ett lite snabbt CS-game. Om ni tyckte om videon, glöm inte att tumma upp videon. Klicka på gilla. Självklart prenumerera om ni vill se mer CS-videos i framtiden. Glöm inte att checka in min stream, twitch.tv/sampavieto. Jag kommer streama kväll, 19.00, till ganska sent på kvällen då. Vi ses där nu, vårt bra. Så hejdå!